Ja, imorgon så är det premiär för ett nytt underhållningsprogram här i TV4. Ja, och det här är någonting som jag ser fram emot väldigt mycket, för jag gillar såna här knäppa klippprogram. Och programmet heter Sveriges roligaste klipp. Varje vecka ska delas ut 50 000 kronor som skickat in den roligaste hemmafilmen. Och vi säger välkommen till Martin Timell som leder det här. Tack så mycket. Glad och pigg ser du ut. Ja, jag har fått vila så jag mår så bra. Ja, vad härligt, vad underbart. Och hur känns det med premiären imorgon? Det är jättespännande. Därför att det har gjorts en liknande historia i Sverige, men inte på väldigt länge. Nej, det var ett tag sedan. Men däremot ett program som man har sett, det är ju det här America's Funniest Home, Video. Home Videos. Ja. Det har man ju sett några gånger. Ja. Tycker du om det? Ja. Ja, men alltså, det är ju inget program som man stannar hemma för mellan varven. Sådär. Men om man hamnar i det, då vill man se mera. Alltså det här är, jag pratade med Dick Harrison när vi gjorde Sveriges historia. Och så frågade hon, vad skattade stenåldersmänniskor åt? Och hans svar kom direkt. Förmodligen samma sak som vi skattar åt idag. Helan och halvan. Chaplin. Folk som snubblar när saker och ting ska vara strikta och ordnade. Och det går fel. Mm. Då tycker vi att det är roligt. Och så är vi väldigt glada över att det inte är oss själva vi ser på filmen. Men man vill ju att det ska vara snällt också. Alltså man vill ju gärna skratta med alltså, och inte åt. Jag har sett många klipp där folk gör sig illa. Och framförallt där barn gör sig illa. Och det har jag sagt, det vill jag inte ha med i programmet. Nej. Det är okej om ungarna drattar på ändan och sen skrattar. Men gör de sig illa man börjar gråta, bort med det. Det här ska vara ett program som handlar om glada prylar. Ja men det är ju det. Luta dig tillbaka en stund i soffan så ska vi underhålla er en timme. Du, jag ska berätta att det har funkat väldigt bra vid ett tillfälle för mig. Men innan vi pratar om det så tänkte jag, ska vi titta på det som jag tror är ditt favoritklipp? Är det tjejen på kajen? Ja. Ja, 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 ja. Det här är bra. Vi kollar vad det är. Man anar att det där ska hända. Hon vill så gärna att det ska titta. Men man ser ju att det där är på väg att hända också. Ändå så hoppar man till lite själv också. Ja, jag tycker att det är så. Och ja, så vi har ju då dels såna här klipp då från människor som har skickat in. Det här tycker jag är så fantastiskt roligt. Ingen blir skadad, ingen gör sig illa. Och så är det bara skojigt. Den här är ju med och tävlar också i ett av programmen och jag har ju träffat det, hela den här familjen. Det var, jag tror att det var hamnen i Varberg när hände. Men sen har vi också de här, vad vi kallar för klickmonster, som är helt osannolika, som jag inte hade en aning om. Vad är det för något? Det är då till exempel två killar på Gotland som har trimmat sin traktor och kör traktorslalom, som jag inte visste fanns. Nej, det visste inte jag heller. Det är 8,5 miljoner människor som har sett det här över hela världen. 8,5 miljoner. Vi har svenska killar i studion som snurrar på en karusell på Öland. De har visats i Japan två gånger, i USA och i Saudiarabien. Vi lever i en internationell värld. Och det här, de här tar vi in i studion och pratar med dem. Alltså de har själva lagt ut klipp på YouTube och så letar vi upp vad vi kan slagit till. Ja. Men det måste ha blivit lättare att göra ett sånt här program i och med att mobiler liksom så att det filmas mycket mer nu. Ja. Ja. Hur gör ni liksom för att komma i kontakt med dem? Söker ni runt eller har ni annonserat? Eller? Ja, vi har annonserat i TV4 och fått kontakt med väldigt många som då skickar in. Och de som vi tycker är bäst och roligast och som folk kan rösta på får tävla tre stycken. Och den som blir bäst får 50 000 spänn. Och det är ett barn inblandat så försöker jag hela tiden se till att det är barnen som får pengar. Det är bra Martin, man kan lita på dig. Ska vi kolla på ett till klipp? De är så roliga tycker jag. Vi ska titta på en tjej som gärna spelar huvudrollen. Han bakar stor, han bakar små, han bakar nog så, han bakar nål med saker på. Nej! Och i hans fönster hänger julkans sak och hästar grisar. Nej! Och häst, och pepparkakor. Om man är snäll så kan du få, men när du stryker så kan du gå. Nej! Jag får flashback till mig och mina egna bröder när jag ser det här. Nej, hon blir väl
Ja, men då, ja, men blir det. Ja, det var ju hennes stora stund, så surande bakom och blir elak. Det är det man har syskon till. Ja, och nu får vi då träffa de här två tjejerna i studion. De är, vad kan de vara, 20-21 år gamla. Ja. Vad skönt. Ja. De har gått vidare. Ja, de har gått vidare. Jag stod faktiskt och sprang på löpbandet för inte alls länge sedan, någon vecka sedan eller någonting. Så såg jag just America's Funniest Home Videos. Och jag har aldrig sprungit så länge och haft så roligt. Ja, vad kul. Ja. Ja, men det hoppas vi att folk ska tycka om det här. Mm. För det är ju verkligen så. Vissa program ska ju förändra världen. Mm. Det här är inte ett sånt. Det här är att folk som jobbar ska väl sitta hemma och efter maten hela familjen kunna sitta och så bara glo på det här och känna att ja, men vad kul. Och så ska man le. Har du kollat på America's Funniest Home Videos själv? Massor. Vad tycker du om, liksom, vad tycker du om programledaren och vad tycker du Tom om deras Bergeron, klipp? Ja. En hjälte. Tycker du det? Ja, jag älskar honom. Massa energi hela tiden. Han har gjort det här i 614 år. Ja. Ja. Men du själv har ju en väldigt lång tv-karriär bakom dig också. Och ja. Med så mycket tid framför kameran som måste man undra, har du själv lyckats hamna i någon sån där situation? Ja, oja. Mina något barn... du kan berätta? Nej, nej, jag har tagit upp det med terapeuten. Nej, då, men jag har en sån här liten fån. Vi bodde ute på Djurgården och så skulle jag åka. Och från stillastående när min fru filmar så ramlar jag baklänges. Och det roligaste är ju inte det, för att det kan man ju leva med. Men min fru låter kameran gå över till en man som är ute och promenerar längs Djurgårdsbrunnskanalen. Och som skattas, han slår sig på knäna. Det är roligt. Jag tycker vi ska avrunda med ett klipp till. Ja, men det tycker jag också. När vi nu har möjligheten. Här är det musjakt, om jag har förstått det. Är det någon som är på jakt efter en mus? Ja. Och det här är då alltid intressant. Mamma upptäcker mus i kök. Och vem skickar man in då? En vuxen person? Nej, man tar sonen. Nej, hoppar han upp. Nej! Ah! Ta ut dem, släng ut alltihopa! Släng ut alltihopa, Victor! Victor, ta den! Ta den! Ta den! Ta den! Nej! Lägg ner den där i! Victor! Inte in under kylskåpet! Ja, men din dumma kottjävel! Det är vardagsdramatik det här. Det är vardagsdramatik. Ja, men det är kul att folk bjuder på sig också. Ja, men det tycker jag också, att det är väldigt schysst att folk skickar in sånt här. Ja. Du, kan inte berätta, när det här programmet ska gå? Imorgon startar vi klockan 20.00. Så att då kan man faktiskt bänka sig för ett stycke, vad jag tycker, väldigt god underhållning. Det kan jag garantera att det är, eftersom det inte är jag som står för den. Okej. Bra, va? Du, stort tack för att du kom hit och pratade om det här. Det ska bli spännande tack. Att se det här programmet. Ha? Nu ska vi över till Tilde och där ska det handla om jeans i längder och banor.